Det jag tycker mest om med internetdagarna, det är att det är en sån oerhörd möjlighet att mötas över organisationsgränser och över olika delar av samhället. Och att vi tillsammans kommer hit för att prata om internet och Sverige i framtiden. I egenskap av utställare som Hack for Sweden är på internetdagarna, så tycker vi att det är en oerhört bra möjlighet att nå ut till väldigt många olika delar av samhället med vårt budskap. Så att det är fantastiskt kul att vara här. Vi träffas så väldigt många olika typer av människor och olika typer av organisationer.